Yo, what's going on guys? Welcome. Welcome back. Okej, TikTokaren. Vad gör vi idag? Reviewa moppar. Vad tycker du om? MAT. No. Jag tycker också om MAT. Nej, det är inte. Vad fan gör vi? Sök på något kul. Sök på något kul. Kult. Roliga va? Oj oj oj, vad kul du är. Du är kul. Vad fan, 5 jävla stjärnor. Vad i helvete är det? Högsta betygsatt på marketplace. What the fuck? Vad fan är det här för jävla businessman? Säljer fucking trummor. Eller vad är det ens? Ja, men det är inte det vi ska kolla på. Vi ska kolla på Viva City. För jag ska köpa mig Viva City. Den här ser ju jävligt ofin ut. Vad fan är allt? Ja, det är bara lök. Det är bara så jävla lök. Vad fan är det? Vad fan, ingen 12 år. Det här ser ut. Vad är det här för jävla framdäck? Ser du det eller? Det fan var en draken för helvete. Man kan ju inte köra sådär en dum huvud. Den här vill jag inte ha i alla fall. Nej, nästa. Nästa! Sök i Viva, alltså jag hatar såna jävla personer. Sök i Viva. Jag lovar dig, ja, den har legat ut 23 veckor. Alltså vad fan är det här för jävla idiot? Ja, den här är fan nice dock. Fast jag gillar inte det här. Fast, ja, bara fågelpinnen. Däcken är ju skitful. Vad fan är den sån jävla reflexjävla? Nu skriver Tosse här. Shoutout till Tosse. Bögful. Stage, sage där. Alltså det är fan dock ganska jävla nice. What a fågelpinne, what a 12. Och så den här jävla skiten bara downgrade hela de mopparna. Så nej, för fan, den här vill jag inte heller ha. Har lagt ner väldigt mycket tid. Ja, jo, jag ser det. XL höjningssats. Aj, fy fan vad löken har. Nej, fan, gogo. Halloj! Säljer nu Viva City som jag köpte för ungefär 2 veckor sedan. Som då var komplett, men som jag upptäckte sen att kolven... Nej, kolv och cylinder inte ville leva med. Då veven är som en växelspak. Jag vill inte ha den. Men bara skriva att den är fucking komplett, men sen upptäckte jag att kolv och cylinder inte vill leva. Alltså va? 2-stroke klistermärk som är extra hästkraft. Alltså för helvete. Skitkul. Kan tänkas bytas mot något annat roligt. Ja, vad får man för den här jävla moppen? Ska jag bjuda en skottkärra på den? Tjo! Du kan få en skottkärra. Det fanns det avaste skottkärra. Du kan få en skottkärra. Åh, vad stav! Stavas det så här? Jajamän, EU-motorcykeln, vad fan håller vi på med? Det här är mitt jävla main-konto också. 20 veckor sedan, fy fan. Åh, vad styre, vad fan är det här för jävla styre? Det ser ut som en sån jävla leksaksfot-fyrhjuling man har när man är liten. Åh, oh, kolla där bak, 12 sida. Åh! Oh! Spoiler? Slapp helg. Nice. 7000 om den hämtar sina måndag, har legat ut i säkert 15 månader. Åh, oh, fy fan. Den här skulle jag fan kunna köpa dock, för den här jävligt fet. Ibrahim Al-Masri. Mahuri. Den här är fan fet honom. Fet. Kolla avgasröret. Vad är det här för ljuddämpare? Vad i helvete? Vad fan är det här? PG ut. PGO. Moped klass 2. Ett nyckel. Fungerar som det ska. PG ut. El. Dat funkar inte. PG ut. Moped klass 2. Ett nyckel. Fungerar som det ska. El startar. Funkar inte. Amnus. Aha. Åh, oh! Toppa den här då. Det kan ju inte toppa mer än 20 eller något alltså. Oh, fy fan vad löj, alltså vad är det här? Fy fan. Den här vill jag inte ha. Den här är dock jävligt fet, utan kåporna då. Men jävligt nice. Den här setupen är ju fan gogo också. Plin 70cc kursa. Kursa 3000 kronor. Stage sage insugsats 799 kronor. 20 mm PVK runt 500 kronor. Dr. Pulli, hit klusch. Dr. Pulli vill jag också ha. Ja, racing tennisbolare, stage sage, kopplingsstråka, ostrypt CD, Hebo No Performance, rör, division förstärkt vev, Malossi rem, total 11 lök. Lykta till baklyset och ett nytt batteri så funkar lyserna. Den här är fan gör god dock. 250. Åh, vilken jävla kameran har. What a 2002 picture. Ja, vilken jävla kvalle. Ja, det här är från en riktig jävla Nokia något. Han har ju typ tagit kort med en fucking sten. Alltså vad är det här? Vad är det här för jävla sving? Varför sitter däcket i Japan och framdäcket i fucking Sydkorea? Den här också är jävligt fet dock. Tänkstig för 79 kronor, jag var tvungen att slänga in. Jaha, fan vad den ser helt jävla sunkig ut här bak. Den här är jävligt god. Abdullah Racing 84 cc sportportad Z E-tring behöver. Abdullah Flyclutch. Spruckna kopplingsfjädrar. Abdullah membran! Abdullah membran! Bänken med 78,5. Går som fan, toppar 170, säljs eller bytes mot Opel. Fan, den här, alltså vem har ens byggt den här jävla moppen? Det är en jävla pringelsröver på avgasröret också. Ja, det är så jävla illa. Kolla kickbiken i bakgrunden med. Den här är fan fräna någon. Det här är riktigt jävla Dalarna. Tjena, säljer nu mitt vinterprollet. Vad är det här för jävla pride-snöre?
Som bara hänger och bara degar. Tristans lastmoppe. Okej, okay, Tristan. Min kompis Tristan som gick bort i en bilolycka. Åh. Oh. Rest in peace Tristan i kommentarerna. Det stöd like och Tristan. Tänk så är han död på riktigt. Nej, är det Tristan? Nej. Rest in peace. Vad är det för jävla polare som bara försöker tjäna pengar på Tristans jävla död? Hårda gasvaj bara går ner här och sen är helt jävla av. Underliggande rör. Är det Stage Saga kanske? Va? Vi skulle kolla på Viva City. Det här är inte Viva City. Det här är Tristan dödmoppe. Rest in peace Tristan. Tjus! Oj. 250 cc derby. Gick klockrent till jag tog fram den för något år sedan. Så kanske göra rent för gasan. Medfölj en låda med lite... Med kåpo och lite annat. Kåpe. Här är gamla Fiddy-jäveln. Jajamän, jajamän. Det här däcket som är ett jävla platt med den här. Fan vad fresh up den har gått alltså. Säljer nu Fiddyn då jag inte har någon användning av den. Och är sugen på något annat. Punkt. Pålitlig och startar i ur och skur. Nyrenoverad med tändplatta, tändspol. Nej fy fan vad cap. Det här är bara cap. Jag lägger upp min MRT som intressekoll. Jag har lagt ner mycket tid om. Varför du stor bokstav i varje jävla... Jag får fucking autism i ryggmärgen av det här. Tja, lägg upp min MRT som intressekoll. Jag har lagt ner mycket tid och pengar på den så vill inte ha något sunkbud. Kan gå med på byten om det är något gött PM. Sätt upp TPR 75, 24 mm på linje. PVK. Fögge. 1350 drev. Stage Saga luftfilter. Barket insug. TNT racing membran. Eno. Tjus! Ostrypt CDI. Malossi kopplingsfjädrad racing. Style Pro lameller. Blablabla. Det här är TikToken. Det är en här som inte subbar. Så den som inte gör det kan jag ju ta och göra det. Så blir jag jävligt glad. Tack för att du kom med den. Så jag svindas för att ni har bra. Hejdå.